Kära bröder och systrar, dagens första läsning från profeten Hesekias bok är mycket viktig. Den är viktig därför att det handlar om något som ligger som en av de sakerna som är principer om man ska vara en kristen. Det var det som Gud märkte redan i Gamla testamentet, att problemet som folk har kommer från deras hjärta. Och bilden som Gud valde, som profeterna vände för att tala, är någonting som är svårt att glömma. Jag ska ta ifrån er ett hjärta som inte kan nå mig, ett hjärta av sten. Och jag ska ge er ett hjärta av kött, så att ni kan vara mina trogna folk. Ett hjärta av sten, ett hjärta av kött. Vi kommer ihåg vad vi läste, det var inte länge sedan, från profeten Jeremias bok, där Gud talade om det nya förbundet. Jag ska sluta ett nytt förbund, Jeremia. Profeten Jeremias bok kapitel 31 från vers 31 och följande. Jag ska sluta ett nytt förbund med Israels folk. Det är inte som i gamla tiden. Istället, i detta nya förbundet ska lagen skrivas inte på sten utan på deras hjärta. Och nu säger Gud till oss genom profeten Hesekiel: jag ska ta ifrån er kropp hjärtat som inte kan behaga Gud, ett hjärta av sten. Och ni ska få ett hjärta av kött. Det finns i kyrkan två, skulle jag säga, heliga. Det heligaste av alla heliga, Jesus Kristus, som visade sitt hjärta för Heliga Maria Alakok, och Jesu hjärta som brinner med kärlek för människor. Och inte länge sedan visade han också detta hjärta till Heliga Faustina Kowalska. Och det är det som vi nu har som varje klockan 15 vi ber till Jesus, som är barmhärtighetens hjärta. Och vi säger: Jesus, jag förtröstar på dig. Precis som när han visade sig för Maria Alakok. Och vi säger: Jesus, jag sätter mitt tillit till dig. Jag minns en gång mitt första år i prästseminariet. Det var Marias obefläckade hjärtas dag. Och efter man läste alla läsningarna, prästen satt ner och han tog av sina läsglasögon. Och han sa så här: några människor har inte hjärta, men de är rena. Och andra har hjärta, men de är inte så rena. Men Maria har ett hjärta som är rent, som är obefläckat. Och det var slut med predikan. Ser ni att jag fortfarande kommer ihåg? Idag firar vi Heliga Maria, himmelens och jordens drottning. Hon är inte sån drottning som man kan tänka på, som Jezebel, frun till Ahab. Nej, Maria hade ett hjärta. Och hjärtat är av kött. Och hjärtat var obefläckat. Vår kallelse är att bevisa till Gud och till oss. Och andra, när de ser oss, de märker det.
att vi har förstått att vår kallelse är att låta Jesus Kristus rensa oss. Och genom dopet har Gud tagit ifrån oss hjärtat som är av sten. Genom dopet har vi blivit nya människor. Och genom dopet också har Gud gett oss det hjärtat av kött som kan behaga Gud. Och ingen kan komma till bröllopsfesten om han har fortfarande ett hjärta av sten. De som kommer till bröllopsfesten måste ha hjärtat av kött. Men vi ser någonting idag, två saker. Nummer ett i evangelietexten. Först, det var Israels folk som Gud skickade inbjudan till. Kom till min glädje. Kom till det eviga livet. Kom till bröllopsfesten. Och Jesus använde det här bildspråk att det var bröllopsfest. Precis som man brukar bjuda folk när man firar bröllop. En kung som har förberett bröllopsfest för sin son. Det skulle vara mycket stor fest. Tänk om kungen skickar inbjudan. Tänk om kungen i Sverige. Kungens son ska gifta sig och kungen skickar inbjudan till alla. Och du får inbjudan från kungen. Tänk om du säger, jag vill inte. Jag har inte tid, jag går till krogen. Jag tittar på fotboll. Och Jesus säger att kungen var inte glad. Han skickade flera, gå till dem och säga kom. Vad gjorde folket? De grep kungens budbärare. Torterade dem och dödade dem. Kungen var arg och skickade sina soldater. Gå och döda dem och bränna ner deras stad. Och det gjorde soldaterna. Men kungen sa, men festen är förberedd. Allting är klart. Vad ska vi göra? Gå nu, sa han till budbärarna. Gå till vägarna och hämta alla som ni ser. Säg till dem att kungen säger kom. Och alla kom. Men det var inte alla som hade hjärtat av kött. Det var en som inte hade, som Paulus brukar säga, till exempel när han skrev till Filipperna, om vi läser kapitel 2. Han säger, låt samma sinne lag vara hos er som var också Jesus Kristus. Låt samma sinne lag råda hos er som var också hos Jesus Kristus. Jag vill lära känna Kristus. Jag talade mycket om det när vi hade sitt evangelisation. Att Paulus enda mål var att lära känna Jesus Kristus. Hur kan det hända att det fanns någon som inte hade bröllopskläderna? Jo, det kan hända. Och det är precis liknande som Jesus talar om. När han talade om jordägaren som planterade majs i hans gård. Och hans fiende planterade ogräs. Som ser ut som majs. Det kan hända. Att det finns någon som är ofta i kyrkan. Men han saknar tro på Jesus Kristus. Han har inte samma sinnelag som var också Jesus Kristus. Hans hjärta är inte av kött utan av sten. Det kan hända att någon kan säga, vet du hur ofta jag har varit i kyrkan och hur länge jag har varit en kristen? Men hjärtat är av sten. Och han har inte bröllopskläderna. Han har inte klätt sig i Kristus. Klätt er i Kristus, säger Paulus. Och därför, vad är det för oss idag? Tre saker. Nummer ett. Det är att titta. Jag ska titta på mig själv och fråga. Vilka kläder har jag? Är det har jag bröllopskläderna av tro, av kärlek, av hopp? Har jag bröllopskläderna att mitt hjärta inte är av sten? Utan av kött. Nummer två. Hur ofta förstår jag att mitt liv är en kallelse? Att tänka att jag har en kallelse, det är viktigt. Det hjälper mig att varje dag vid dagens slut sätter jag mig ner och reflekterar.
Hur lever jag mitt liv? Hur går mitt liv? Som präst måste jag göra det varje dag. Är jag på rätta vägen? När folk ringer, säger jag tittar på fotboll, jag kan inte, eller stänga av telefonen. Har jag ett hjärta av kött? Det måste jag fråga mig varje dag. Men det är inte bara jag som har kallelse. Vi alla som kristna har kallelse. Den första kallelsen vi alla har är att vara kristna. Och därför, som en kristen, har du bröllopskläderna? Har du ett hjärta av kött? Eller har du fortfarande ett hjärta av sten? Den sista är att kristenlivet är omöjligt om vi försöker göra det utan hjälp. Vi behöver hjälp. Jesus säger i Johannes evangeliet kapitel 15, vers 5. Utan mig kan ni ingenting göra. Utan mig kan ni ingenting göra. Därför vi behöver Jesus. Att det är han som verkar i oss. Jag lever, säger Paulus, fast inte längre jag. Det är Kristus som lever i mig. I hans brev till Galaterna kapitel 2, vers 20. Jag lever fast inte längre jag. Det är Kristus som lever i mig. Och vi behöver Marias hjälp. När på korset Jesus gav henne till Johannes. Han menade att Johannes skulle vara vår representant. Varför? Därför att andra lärjungarna var inte där. Det var bara Johannes som var där. Så han fick det, men han representerade alla andra. Så Johannes tog emot Maria och vi delar som söner och döttrar av Maria som har obefläckat hjärta, som är himmelens och jordens drottning. Och varje dag när vi vaknar, vi skulle be om Marias förböner. Alla helgon har hemlighet. Jag försökte förstå, vad är hemligheten som alla helgon har gemensamt? Det var att de alltid bad om Marias förböner. Det var det. Prästerna som blev helgon, alltid, varje dag, de bad om Marias hjälp. Det var hemligheten. Och det är min hemlighet. Jag vill att det ska vara alla våra hemlighet. Att vi säger till Maria, drottningen, hon som har obefläckat hjärta, att hon ber för oss. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.